Jag är med i FUB för jag vill göra så att det blir, allt ska bli så bra som möjligt för oss med funktionsnedsättning. Jag vill jobba med ekonomi och arbete. Jag vill göra så att, att vi med funktionsnedsättning ska få det så bra med vår ekonomi som möjligt och få ha kontaktperson vart vi än bor. Och att vi ska få ha det så bra på vårat jobb och att vi ska få behandlas också som alla andra. Ja, som vem som helst.